Ja, no, båda kandidaterna har ju sina fördelar då. Och, men jag skulle rösta på Pekka Haavisto faktiskt, för att han verkar ha en bra framtidstro om tolerans och sånt, och det tycker jag är bra. Skulle du inte ha problem med att han är, ja, homosexuell? Varför skulle jag ha det? Ja, det står ju i Bibeln, alltså. I Bibeln? Ja. Nej, det tror jag inte. Ja. Ja, det är helt glömt bort faktiskt. Jag har ju mest läst det här slutet av Bibeln där jag är med. Sauli Niinistö, for the win. Så säger Bibeln.